taas koivun varvusta kiertyllä pannalla tai lenkillä. Pasta säilyy sitten kuivattuna yli talven, niinhän se on. Ja hyvä vastaa kestää ainakin 2 saunomista. You write a song, you make a hit, and then you are forgotten, you know. So I'm very happy with it. I feel like the music sounds when I'm with you. Last night, bring us back together. I feel like the music sounds when I'm with you. 1998 nådde sitt slut och nya hits väntade på att bli nästa sommars snackis. När ljusen tänds och DJ:n gått hem så tog trion som kallade sig Stardust olika vägar i karriärerna. Benjamin Diamond har gått vidare som den singer-songwriter han från början var. Han har släppt... Den fanns med på vårt bröllop. Jag hade valt att min fru... Förlorat kontrollen över båten till följd av ett sjukdomsanfall. Jag är chockad över hur Rebecca Mattsson upplevde resan till Bornholm. Det säger kulturdelegationens ordförande Robert Livendal som erkänner att det förekom alkohol på resan. Till singel, men de ville inte att Stardust skulle få floppa. De tyckte det passade bäst som ett projekt som bara släppt en väldigt... Ja, alltså hur ska det här... Ohjelma täällä Radio Yhdessä jatkuu noin 3 minuutin kuluttua Jats-radiolla. Jats-radiossa kuullaan tänään kesäkuun uutuuslevykierros Jan Erik Holmbergin esittelemänä.